kompisar från Jessica som jobbar för Corporin i Göteborg. Jag tänkte att hon skulle berätta lite om det blir många företagslag som kommer till Korpiaden 4-5 i Falun. Ja, jag hoppas verkligen att det blir många företagslag som åker upp och att vi kan göra det på något gemensamt sätt. Och att man tar chansen att verkligen åka upp och ha roligt gemensamt. Det gynnar så bra klimatet på arbetsplatsen. Så jag hoppas verkligen att vi kan samla ihop så många som möjligt och åka iväg. Vilka grenar tror du som de kommer ställa upp i? Ja, fotboll, five-side fotboll, innebandy. Sen tror jag att vi ska vara utomhus på frisk luft också. Så att skidor och långfärdsskridskor vore roligt. Och ni kanske skulle hyra en buss där med det? Ja, vi har planer på det. Jag drömmer om det nu, att vi hyr en buss eller en vagn med SJ och så sätter vi på skylten Korpiaden och så åker vi upp och så har vi gemenskap och trevliga dagar tillsammans. Hur många företag finns det i Göteborg som jobbar med Korpen eller som har olika föreningar på arbetsplatser? Ja, vi har ju samarbeten med säkert en 200 företag och då är det utanför Göteborg också, så att det är Region Väst, Halland och Västra Götaland. Så att vi ser fram emot det här eventet Korpiaden. Välkomna till Falun. Tack, härligt.